Då har vi det tredje av de sex hit som totalt ska simmas, men det är ju bara som sagt då fyra hit som simmas nu på förmiddagen, och de två sista hiten går under eftermiddagens finaler sedan. Vi gör så vi inte glömmer bort det, att vi kallar det sista hitet då för förmiddagen innan vi ska in på att köra extra lopp då, som är fem stycken till antalet innan vi tar en välbehövlig lunch. Och i detta fjärde av de sex 800 meters hiten kommer vi att se på bana nummer ett, Petter Helsén från Ängelholm. På bana två, Erik Forsström, Harnes Gutskär. På bana tre, Carl Göransson, Uppsala. På bana fyra kommer vi att se Anton Sandberg, Täby. På bana fem, Alexander Löfqvist, Helsingborg. På bana sex, Axel Lloyd från Trelleborg. Bana sju, Alexander Trudov från S71. Och på bana åtta, Viktor Svan från Jönköping. Det är grabbarna då i det fjärde hitet så småningom. Men det är det tredje vi ska bevittna och coacha framåt och heja framåt. Och det är Isak Sabic från Jönköping som är snabbast upp över hundringen på 1.01.84. 400 delar för Elfsborgs Viktor Johansson på bana tre. Johan Bergvall, Växjö, in som trea just nu efter hundringen på 1.03.04. Johan Bergvall alltså från Växjö. Tredje femtans, den snabbaste sådan, simmades av Stockholmspolisens Elias Hysing på en av ytterbanorna, bana 1. Och det gör ju att han vänder på 150 meters passeringen som trea i detta hit, 1.37 och 46 totalt. Och ligger just nu, som vi ser, ganska klar trea efter bana 3 och 4. Viktor Johansson nu i täten, 2.10.08. Isak Sabic från Jönköping, 2.10 och 17. Och då har vi killarna på väg upp emot och 250 meter. 2.44 och 69 för Isak Sabic, och för Viktor Johansson i Elfsborg 2.44 och 90. En försprång alltså på två tiondelar ungefär. Och så har vi då Elias Hysing, Stockholmspolisen, på bana 1, 2.46 och 16. Sen har vi även en snabb 50 på 34 och 39 för bana 7. Och där simmar Oskar Hanstål från Ängelholm. Som vill vara med i jakten framåt i detta tredje hit. Ligger Rote, som vi säger i flygsammanhang, med bana 8. William Kerman från Anderstorp på bana 8. Skiljer två tiondelar ungefär. Ser lite grann ut som att Viktor har dragit ifrån lite grann från Isak Sabic och övriga fältet. 3.54 och 86 mot 3.55.30. Ja, det knapras lite tiondelar här och var. Det är inte ett jättestort försprång. Men det är också så då att Elias och Isak Sabic ligger i princip på samma tider nu. Och det ser vi också i bassängen att det är tajt. Det är egentligen en grupp om fyra som har gått iväg. Nu även bana fem och Johan Bergvall, Växjö, vill ge sig till känna nu när vi är alldeles uppe vid halvtidspassering. 400 meter simmade. Och där har vi då Viktor Johansson i täten, 4.29.61. 4.29 och 98 för Elias Hysing nu på andra plats. 4.30.69 för Isak Sabic, och på fjärde plats 4.31.93 Johan Bergvall. Och sen har vi en femte tid för William Kerman Anderstorp, 4.38.02, och 4.39.12 för sjätte mannen i hitet, Oskar Hanstål.
har Elias Hysing satt ännu mera fart än den senaste 50:an på 33-22. Och då har han dragit ifrån både en och två sekunder ifrån många övriga i fältet. Men Viktor stretar emot. Avståndet mellan killarna nu nästan precis sekunden. Viktor alltså på andra plats. 5.41.73, då ligger man trea. Ishak Sabic från Jönköping och på fjärde plats 5.43.28. Viktor Johansson är på tredje. Viktor Johansson ligger på andra plats 5.39.06 och på tredje plats 5.41.73, Ishak Sabic. Så ska det vara. Och 65 har vi som personbästa för Stockholmspolisens Elias Hysing, som vi ska väl kanske matcha och titta lite grann emot. För Viktors del så är det och 57. Ska följa det lite noggrannare. 600 meters passering i alla fall. Vi har Elias Hysing 6.48 och 51. Och då är vi nere på tiden mot 9.04 hugget någonstans. Så att vi har ju kraftiga personbästa på G. Och som vi kan bevittna och njuta av just nu. Viktor Johansson 7.24 och 64 vid 600-ringen. Förlåt, 650 meters passering 7.24 och 64. Så ska det vara. Men han ligger ju då dryga två sekunder därefter. Två sekunder efter Elias i täten. En liten fight på gång på om tredje platsen i heatet mellan Ishak Sabic och Johan Bergvall. Jönköping respektive Växjö på bana 4 och 5. Visselpiperna förkunnar nu att det är en hundring kvar för samtliga simmare. Och i täten alltså Elias Hysing. 700-ringen avverkar Elias på 7.57.63. 8 blankt, eller 8.00.22 för Viktor. Och för Isak på tredje plats 8.04.73. Nere mot 9.05 skulle vi kunna gissa oss till att Elias kommer att hamna. Om han håller sitt tempo. 33.19 på den näst sista 50-an. Jämför vi med Viktor så är han ju en och en halv sekund snabbare. Så det är en riktigt fin avslutande spurt för Elias som vi kan bevittna på bana 1. 9.20.65. Tidigare personbästa slaget vid Sumsim-finalerna 2015 i Trollhättan för ett år sedan. Och en nytt personbästa för Elias 9.05.29. Grattis till ett jättefint lopp på bana 3. Viktor Johansson Älvsborg 9.09.08 och Ishak Sabic Jönköping in som tredje man i detta tredje hit med tiden 9.12.07. Då kan vi göra oss klara för hit nummer 4.